Jag heter Thomas Edström, jobbar på Tieto uppe i Skellefteå på en avdelning som heter Healthcare and Welfare. Och specifikt så jobbar jag på Education där, där vi gör produkter för skolor. Och vi har, våra kunder är primärt kommuner men även friskolor. Och jag kom i kontakt med Skolfederation första gången. Det var nog 2 år sedan när vår lärplattform Edvice skulle gå med i Skolfederation. Och jag jobbar idag primärt med den här lärplattformen. Jag är så kallad DevOp, både utvecklare och jobbar med operations, egentligen driften av den här molntjänsten Edvice. Och jag har fått äran att komma hit och prata lite grann om vår erfarenhet och vår syn på allt det här med identitetsfederationer. Lite erfarenheter och som kan vara nyttigt kanske för speciellt kanske de som inte har gått in i skolfederation och kanske höra. Jag har döpt den till 4 processer och det låter ju supertråkigt. Men de här smileysarna representerar de olika stadierna man går igenom när man jobbar med federationer överhuvudtaget. Och jag har jobbat säkert i 10 år med olika typer av lösningar för att få SSO mellan olika system. Och det är ju först nu egentligen som det har blivit bra tack vare Samhäll och ännu bättre med tack vare Skolfederation. Vi tittar vilka de här 4 processerna är. Den första är provisionering. Den andra är inloggning. Den tredje är kontoadministration. Och den fjärde är utloggning. Jag tänkte jag går igenom dem en för en och berätta lite grann kort om dem. Den första, provisionering. Provisionering kan handla om många olika saker, men det enklaste förklaringen är ju att det handlar om att man ska ge ut en till exempel en inloggning till ett system. Och det är kanske det vanligaste när vi pratar om skolfederation. Man vill ha en användarnamn och lösenord till exempel. Och rent praktiskt så brukar det se ut så här. Nu har en kommun här till höger eller vänster och molntjänst som kan vara då lärplattformen Edvice till höger. Kommunen har oftast en katalog. Det kan vara ett Active Directory med användare. Till den här katalogen har man ju säkert integrationer och kopplingar till massa olika system. Det kan vara Skatteverket. Det kan vara ett barn- och elevregister, pro capita, som vi gör uppe i Skellefteå till exempel. Det kan vara ett HR-system som lägger information om lön eller vad som helst som är kopplat till den här katalogen. Det man gör då är att man tar ut ett användarnamn och ett lösenord till en användare. Och det här måste man då förmedla till den användare som ska använda det här. Och hur fungerar det? Ja, det är en ganska manuell process. Oftast att man kanske skickar en lapp där det står att användarnamn och lösenord och här har du din användare. Och det ska egentligen regleras att det är den närmsta chefen som ska dela ut det här. Och i en skola så kanske det är som elev, ja, men då är det kanske läraren som är min närmsta chef. Och är jag lärare så kanske jag får det av min rektor. Och är jag vårdnadshavare, ja, men då kanske det är en administratör som lägger i ett kuvert och skickar hem användaruppgifterna till vårdnadshavaren. Och då har vi egentligen delat ut identiteten till användarna. Och det är därför det blir så fiffigt att förstå det här begreppet IDP. Som står för Identity Provider. Och det är det som har blivit lite nytt här de senaste 5 åren. Att kommunerna har en identitets lösning. Och det finns ju leverantörer här på plats som sköter de här, bygger de här produkterna. Så tack vare att vi har en identitet så kan vi använda den här med den här Identity Providern
Och identity providern publicerar sitt här är jag, sitt metadata till skolfederation. Och då har man ju egentligen gått med i skolfederation. Mer avancerat än så är det ju egentligen inte. Sen har vi de här SP, service provider. Det är ju de som, ja, lärplattformen Edwise är en service provider. Och vi har ju också en katalog i sig. Och vi har också en slags samhällimplementation och ett metadata som vi publicerar till skolfederation. Och då har vi också gått med i skolfederation. Och tack vare det så kan man då nyttja det här för att få inloggningen fungera. Helt utan att egentligen att service providern och kommunens IDP egentligen inte behöver ha något annat samma typ av samarbete. Och det kan vara värt att nämna också. Vi fick en fråga här, tror jag, av någon att när det gäller metadatabas och metadata överhuvudtaget. Det vi har sett väldigt vanligt nu hos kommuner är att de har ju förstått att deras katalog är ju som den absolut viktigaste behållaren med information som kommer föda för att när skolfederation ska fungera, för att vissa service providers vill ha vissa attribut och sådana liknande, och den informationen måste ju finnas hos kommunen. Så därför har en del kanske, jag har märkt att man kan inte slänga in allting i ett Active Directory, det blir helt enkelt för mycket information där, så att då skapar man helt enkelt kanske en parallell databas, en SQL-server, vad som helst, och lagrar sån typ av information. Så det är en trend som är väldigt vanlig. Sen kan man ifrågasätta, eller inte fråga sig, vem behöver ett konto? Det är ju inte bara kanske elever och lärare och vårdnadshavare, utan det finns ju en rad olika typer av användargrupper, och där kan ju provisioneringen se lite annorlunda ut. Ett exempel som jag tycker är intressant är bonusföräldrar. Jag själv har en sambo som har barn som jag vill ju komma åt deras skolsystem och kika hur det går, vad de har för läxor och liknande och sådär. Men jag har ju ingen användare i det här systemet som Skellefteå kommun använder. Så det finns två exempel på det här som illustrerar problemet ganska väl. Vi har en kommun i Sverige, en väldigt stor kommun, kanske den största kommunen, som har ett system där vårdnadshavarna loggar in med BankID. Det finns inget annat sätt. Plus att de har en koppling till Skatteverkets invånarregister. Så när de loggar in så görs en kontroll mot registret som verifierar, ja, med vem, vilka barn har du. Och det fungerar jättebra för min sambo, men det fungerar ju inte så bra för mig. Jag har inga barn så att jag kommer inte se någonting i systemet. Men i Skellefteå kommun så kör de ett annat system som inte har den här lösningen, utan där har de bara användarnamn och lösenord. Och det fungerar ju mycket bättre, för då behöver jag bara låna användarnamnet och lösenordet av min sambo. Klockan tickar på. Nu ska jag speeda upp lite grann här. Inloggning. Vi behöver kanske inte gå in så mycket på det här, för det här är en lite mer teknisk beskrivning hur det fungerar. Och det är kanske inte så jätteintressant, men vanligast är att inloggningen alltid börjar hos den tjänst man vill nå. Kanske att man, ja, jag vill nå Edwise. Ja, men då hamnar man där. Men man är ju ingen där. Så att man hamnar ju hos den IDP som är aktuell. Kanske den kommun jag går i, bor i. Det är där jag gör en inloggning på valfritt sätt. Det är kommunen som bestämmer det. Gräver fram det jag behöver i en katalog och skickar med det via SAML till den tjänst jag ska nå. Och där det jag vill komma till är att där sker en auktorisering. Då kanske en del tänker, ja, men autentisering, auktorisering. Jag har jobbat med det massa år, men jag brukar finta bort mig med de här termerna ändå. Autentisering, det skedde ju egentligen mot IDP:n. Man berättar ju bara bevisa vem man är. Men det betyder ju ingenting när jag kommer till tjänsten. När jag kommer till Edwise, ja, men jag är Thomas. Ja, okej, då får du köra. Så funkar det ju inte. Utan tjänsten måste ju som berätta att, ja, men Thomas, ja, men du får ju köra systemet. Varsågod, här. Så det är auktoriseringen. Och den ligger alltså då ute hos service providerna. Och så är det vanligt också att man använder två IDPR. Jag loggar in och jag hamnar hos kommunens IDP som skickar mig vidare till en annan IDP. Och det kan vara för
e-legitimation. Mobilt bank-ID, jättevanligt att kommuner gör så för vårdnadshavarna för att använda en annan IDP. Men det funkar på samma sätt med SAML och sådär, så att det är ingenting som användarna märker. Och det görs ju som en auktorisering som vanligt. Vi hoppar till kontoadministration. Här tänker jag bara ta ett exempel, för det finns ganska mycket som faller under kontoadministration. Vad händer om jag ska logga in i Edwise? Ja, jag hamnar ute hos IDP:n och ska skriva mitt användarnamn och lösenord. Och där kanske jag får felaktigt användar-ID eller lösen. Det kanske har varit semester, jag har glömt mitt lösenord. Och då vet jag inte hur det fungerar ute hos er kommuner eller friskolor. Men jag vet hur det fungerar i ett stort internationellt företag som finns, som har kontor i Skellefteå. Och jag nämner inte vilket det är, men där kontaktar man servicedesk och pratar kanske på telefon och säger att man har glömt lösenordet. Och kanske man får ett lösenord på telefon. Det låter ju inte särskilt säkert. Så det som är vanligt att man implementerar, det är ju att ja, som ni vet kanske om ni har glömt lösenordet i Facebook eller något liknande, att man får trycka på en knapp glömt lösenord och så kan man få ett nytt genererat och få det skickat via e-post eller sms. Men då finns ju det här problemet att e-posttjänsten kanske är skyddad av IDP:n, så att jag kommer inte åt e-posten för att få se det nya lösenordet. Lösningen på det kan ju vara att man får registrera ett alternativ e-postadress i katalogen dit nya lösenordet åker, eller att man kanske skickar det via sms istället. Och den sista processen är single logout, som berördes här tidigare. Ofta ser det ut så här att man kanske har massa tjänster, service providers, som man då loggar in i. Säg att vi loggar in i 3 stycken. Och när jag ska trycka logga ut så kanske jag är i någon av de där tjänsterna och trycker på deras logga ut-knapp. Puff! Och vad händer då? Jag blir ju egentligen bara utloggad i den tjänsten. Så jag har igång webbläsaren och någon annan användare kommer dit, så är jag fortfarande inloggad i de andra tjänsterna. Och värsta scenariot kan ju vara att jag fortfarande är inloggad via IDP:n. Så jag kommer åt alla andra tjänster som den här personen var inloggad i. Och det här är någonting som vi stöter på som är väldigt, väldigt vanligt. Och lösningen på det här är ju single logout. Och det här finns ju definierat i SAML-protokollet. Nu vet jag att Skolfederation har ju inte det som ett krav att alla service providers ska stödja det. Men jag kan nämna att i Finland, Vettuma, där har de ett krav på att single logout måste finnas för att du ska få vara med i Vettuma. Man kan se det förenklat att Vettuma är som Skolfederation i Finland. Men det är ännu mer än så. Men så det kan vara någon värt att titta på och fråga efter i Skolfederation om det. Vi kanske kan återkomma om det. Så därför brukar vi rekommendera användarna att, eller när vi får förfrågningar om det här problemet, så är ju inte riktigt det alltid vårat problem att lösa. Så att vi brukar säga att presentera en sida där det står att du måste stänga alla webbläsarfönster för att garantera att du är utloggad. Och en av orsakerna till varför det är så här, det kanske är operativsystemtillverkarna. De ser ju som att man loggar in på en dator med sitt konto, sen loggar man ut när man är klar. Och det funkar ju när man har 1:1 och sådär, men en del kommuner kanske har delade datorer och sådär, och där är det ju inte lika smidigt att behöva logga in på en dator. Då kanske man har ett konto som många delar på, och då sitter man i det här problemet. Bara en kort bild som visar vilka spelare som finns på den här IDP-marknaden. Som kan hjälpa kommuner och friskolor med de här bitarna. Och jag vill inte peka ut någon speciell som bättre eller sämre. Jag tycker att det finns jättemånga duktiga konsulter ute i Sverige som kan de här produkterna. Men en rekommendation är att man satsar på egen kompetens i kommunerna för det här också. För att som Mölndal här, som implementerar lite förändringar i attributen helt själva. För att det ökar ju som flexibiliteten för kommunerna, kan röra sig mycket snabbare till förändringar. Och
Så att det är min rekommendation till er att satsa på IDP:n och er katalog. Jag tackar där. Se om det finns någon publikfråga på en gång. Annars en fråga till dig då. De här fyra processerna som du nämnde, jag tror att vi verkar använda lite olika ord för kanske samma sak här. Men så att det kanske är viktigt att bara slå fast vad som är vad. Så är det. Och, nej, det var inte som så, utan bara konstatera att det behövs väl någon form av namn. Den här första provisionering, det är alltså det som när vi pratar om attribut och att man behöver liksom få ordning på dem, det var det du tänkte. Ja, egentligen, provisionering kan ju också vara att skicka information till en service provider som den måste finnas där. Och det kan man ju göra via SAML, men det kanske är svårt om man ska skicka med grupptillhörighet eller medlemmar i en grupp i SAML-biljetten så att säga och skicka med hur mycket data som helst. Och därför kanske man behöver skicka data från kommunen till en service provider via någon integration som sker i bakgrunden. Och det är ju jättevanligt. Det är inte konstigt så. Men här tänker jag mer på provisioneringen när det gäller som ge ut användarkontot. Och det är jättebra med extern inloggning. Mobilt BankID, det är den bästa uppfinningen som har någonsin kommit. Det är ju supersmidigt att logga in på min bank i mobiltelefonen nu jämfört med några år tillbaka. Så att det är ett övergående problem. Jag vet att många tycker att det är jobbigt med extern inloggning, tvåfaktorsinloggning. Mm. Och det ska det inte behöva vara. Hej, Per Magnus Byström, Stockholms stad. Ja, hej. Jag skulle vilja adressera en framtida standardisering till utöver det här med single sign-out som låter ju väldigt, väldigt bra. Och jag vet inte vad vi ska kalla den för, men vi pratade om den på lunchen. Ska vi säga att en dels en förenklad inloggning, att via ett bank-ID till exempel kunna skapa sig själv en förenklad inloggning för att kunna ta del av information och kunna kommunicera kanske upp till 90% av allting du vill göra som vårdnadshavare eller som elev eller som anställd. Men de här sista 10%, jag som förälder vill konsumera informationen kring min elev som är lite mer sekretesskänslig eller personlighetskänslig. Som ett åtgärdsprogram eller någon annan elevdokumentation. Och då, endast då kickar multifaktorinloggningen in. Ja, det är en intressant tanke. Därför att den skulle bli väldigt, väldigt användarvänlig det sättet att jobba. För ibland är ju tröskeln bank-ID, även om den är enkel när man har tagit sig över den tröskeln, men den känns ändå lite för hög ibland för att bara läsa ett rektorsbrev eller titta på vad det är för läxa eller något sånt. Mm. En lösning på det kan vara också att det krävs en tvåfaktorsinloggning i telefonen, men den kommer ihåg inloggningen under en viss period, så att du kanske bara logga in en gång i månaden med tvåfaktorsinloggning. Mm. Sådana lösningar finns, men jag håller med om att det är alldeles för hög tröskel. Det känns som vi börjar få en brännande diskussion här snart. Och vi har lite diskussionstid efter, så att jag tror att det är en jättebra fråga. Jag ser att Palle är på gång här också. Så att om vi bara konstaterar att det var en tips från dig att titta på single logout och konto, förlåt, inloggningshanteringen, att hitta någon form av nivåer och riktlika för dem, uppfattar det som. Så att tusen tack. Du kommer tillbaka till panelfrågan här sen. Så ber vi nästa talare komma upp då.